Personaldelen har vi delat in i två delar egentligen. Två huvuddelar ska man säga. Dels är det själva grundlönedelen. Alltså här så kan vi se hur mycket en personaltimme kostar. Och sen har vi den högra sidan där vi kan se kostnad för OB, kostnad för traktamente och även kostnad för övertidstimme. Men vi börjar titta på den här lönedelen, grunddelen. Här behöver du titta på hur många vardagar det finns från den tidpunkten du står på just nu och ett år framåt. Vi har räknat på 2014 års lönedel och där har vi alltså 261 vardagar, 25 semesterdagar som avräknas. Det är 10 helgdagar som infaller, det finns sjukdagar och sjukdagarna är schabloner som vi har tagit fram och det kan ju vara något helt annat för ditt företag. Och då är det bara att ange det. Dagar med föräldraledighet, ledigt med lön, utbildning med bibehållen lön. Och det här då ramlar ner i 213,5 arbetsdagar och 8 timmar per arbetsdag som ger då 1708 timmar per år. Övertidslön är produktionshöjande. Ja, normalt sett så håller vi det separat, men där kan du ju mata in om du känner att du vill räkna in det i samma. När vi kommer ner på summa löner och ersättningar så är det ingen stor grej. Här måste du dock vara lite noggrann med att mata in rätt månadslön. Här behöver du ändra på förmodligen den här siffran så att du får den rätt. Du behöver också ändra på premielönetillägget. Det är också något som vi har tagit som står i transportavtalet, men som kan skilja sig beroende på vad du har för uppgörelse med dina medarbetare. Nedan så är det avdrag på olika sätt och det här är automatiska summeringar som sker. Måltidskuponger, det kan du behöva ange rätt antal måltidskupongsdagar om det är så att det kan skilja. Du kanske inte har några i ditt företag, ja då kan du enkelt ta bort det. Sedan har vi också en semesterlönegrundande ersättning. Det här är också från transportavtalet. Avviker det hos dig så får du göra ändringar. Arbetsgivaravgifter. Detta är också förtryckta procentsatser. Du kanske kan ändra den här om du har en ung medarbetare i företaget, alltså lagstadgad arbetsgivaravgift. Avtalsbunden avgift till AMF. Ja, särskild löneskatt, pensionskostnader och TYA. De här får du anpassa så att de stämmer för dig. Men de flesta brukar nog ha ungefär så här. Summa personalomkostnader. Här får du mata in då hur mycket kostnader du har för olika saker. Det kan handla om företagshälsovård, arbetskläder, utbildning eller övrigt. Här kan du också då skapa en egen rubrik och ange en egen siffra. Och det kan du såklart göra i alla de här olika raderna. Och alla de här inmatade uppgifterna summeras ner till en personalkostnad på 427 258 kronor per år eller en snittkostnad på 250 kronor per timme.